helst jävla lever upp. Fan, håller de på med? Så jag vet, ska de bygga lägenhet uppe på vinden, vet du. Så är det de som är stora som får köpa det här. Det är en knegare som åker ner förresten. Vad intressant. Följer han det här då? Vet du när Sten och Stanley ska uppträda ikväll? Svara då, fan. Svara? Ja, hej. Hallå, vad heter du? Rena. Jaha, det rimmar ju på Kristianstad. Hallå, står du och väntar på din kille eller? Nej. Nej, inte jag heller. Vad sa du? En väninna. Jaha, det är den vägen. Jag håller på att göra en dokumentärfilm om nerver. Hej. Helvete håller på med! Kör som folk! Här är Gustav! Ursäkta, men vet ni, det har tänkt i tusen börjar. Nej, ni vet, aha, tack. Jag förstår att du inte vill visa ansikte. Fy fan. Hyland! Oj, så sorry. Aha. Hallå, är det dvärgar som jobbar här eller? Vad vill herr de Boer då? Vad har jag kommit? Kisse, vad är det här med Kisse Nisse? Hej! Hej Kissen! Ska jag strypa? Det blir många bekanta när man är ute med Ove. Ja. Alltså, för det var det jag klappade. Restaurang! Här kan det hända grejer, vet du. Första ölen har kommit in, det är väldigt intressant. Säg det. Det ligger bara mellanöl. Men det var ju lätt öl, men det är okej. Säg att jag har skaffat barn. En brillorm. Jaha, ska jag hjälpa? Kom in. Kom in då, för helsike. Hon är en liten tarantella har du skaffat, säger jag. Ja. Vad gulligt. Bryta nacken av ungjäveln ska man göra. Jag är dum i huvudet. Hej. Kanada, yes. Inga snutar. Hörru. Lik åt helvete. Och en jättburk. Hörru, hur gammal är du? Jag bönar, du ser ut som en jävla sophög. Wow, ska ni hämta Pekka Langen på fest? Va? Va, alltså! Jävla flint! Fan och tuta! Nu ska vi in på bolag och köpa brännvin. Kan jag få en burköl? Jaha, fel kö. Fel kassa. Förlåt? Det är fel kassa. Ja, men, jag har ögat här i så ser man inte så mycket. Nej. Ja, det är inte lätt. En burköl, tack. En mellis. Mellis. Tre och en halva, va? Ja. Fyra. Hej! Harry Brandelius. Nej, nej, det förlåt. Det var lik. Säger jag? Ja, jäkligt lik Harry. Han har likadana glasögon som han hade. Det var 68 hade de. Och det gick på? Om det är fyra. 50 och 100. Ja, där är han. Ja, då blir det bråk. Får jag en hela vårdkamp? Tack så, alltid kul att vara här då. Ja, hey. Visst. Och då flög kameran nu sådär. Hej! Brudar, ska ni med och festa? Aj, aj, jävla stolparna! Vad vill du då? Räksmugglarjävel. Och äckelbarnen börjar skriva. Nu jävla smyger jag här. Så! Åh, jävla pinnfåglar. Jag ska skrämma dig åt helvete. Här går jag i parken med min fula mage. Är det här Vasaparken? Tack snart, skitsköst. Äckelbarn. Konstnärligt filmat. I helvete heller. Nu
ska det gå? Ja, hejsan! Ja, hejsan! Ja, ja hejsan! Ja! Ja. Och en äckelhund! Fy fan! Hörru, kan inte jag få låna en hundring? Va? Så jag kan köpa mat till min fru. Hon kommer från psyket idag. Hörru, ursäkta, är det cirkus i stan? Jajamän. Jag undrar. Jag undrar, men vilken tid ska ni uppträda? Vilken tid uppträder kan vi göra? Kvart över. Hej, hälsa chef. Där är hon. Fin hatt har varit på lampavdelningen. Nej. Där, så jag undrar. Och där är han, Klosså. Hej, vi kan gå nu vidare, gubb, fan. Ja då, gammel död. Hej. Hej. Stick. Mår du? Oj, ursäkta, oj, förlåt. Oj, det var inte meningen. Oj. Det värsta var att det var ju meningen. Hur fan, släpp mig in dvärja här idag. Snoddaskopia. Snoddas. Ursäkta, men vem är du? Vem jag är? Ja. Varför det? Jag bara undrar för mitt egna personliga intresse. En vanlig svensson. Ja, det är bra. Tack så. Tjena. Har ni indisk korv? Vad tycker du om Sivert Öholm? Han är skön. Tycker du? Ja, bra. Skön? Är det böckling? Böga gillar. Skulle du kunna hjälpa mig? Kan du filma? Nej. Kan du filma? Du gör bara så, du ser man håller den så här som jag gör faktiskt sen så. Den är på den alltså. Håll den så. Ja. Håll den så, håll helt noga och så tittar du där i. Ser du mig då? Ja. Du ska filma bara när jag dansar lite, jag ställer mig här. Ja, jag vill lite fotarbete också. Du, Kierkegaard. Hörru, vet du vad klockan är? Förlåt, jag hörde att Ralle-Harry var här. Vad sa du? Okej, tack så. Det går jävligt bra! Datas... Jag skulle kunna hjälpa mig med en grej. Filma mig, jag ska sjunga en sång bara. Jävla datafreak! Gaysbankan och fiskeflottan en hälsning får. Tack. Det är väldigt trevligt. Jag håller på att göra en dokumentär till Sivert och Jans nya program. Men det är som runkar i garderoben. Tack så! Hallå, herre, skulle du kunna hjälpa mig med en sak? Och bara hålla i kameran åt mig. Du håller den så, ja. På axeln, så. Ja, ja. Ta bort handen så, så håller du där uppe. Så tittar du där i. Ja. Ser du mig då? Ja, det ser jag. Då ser du mig. Ser du mig helt nu? Ja, över kroppen va? Ja visst, så tar du bara så ska jag sjunga en låt. Ska jag ta någonting här? Nej, det är bara stå och hålla i där. Alltså. Du ska bara stå och hålla din käft. Okej. Okay. Det är skönt när man... får lätta ankar. Du ska bara stå där. Ja. Ja, det är skönt när man sa. Fick det många bra? Nej, det var inget bra? Nej. Jag är stolt över den låten. Hör du? Det är skönt när man lätta ankar. Ja. Är det Kockstad i hända och Johannes Brost eller? Sven Bertil Tov. Sven Hedlund. Vad är jag? Hörru, en allvar. Finns det parfym för hundar? Nej, det finns inte. Min jävla hund luktar fan alltså. Jag skulle skala och tvätta honom lite då. Jo, men jag hittade han igår. Jag vet inte, du måste ha något fel på nervsystemet. Säkert. Ja, det är väldigt konstigt. Men det finns alltså inte på hund. Finns det så här, man kan duscha dem med någon duschgrej som ojs? Ja, men du får nog gå in i affären bredvid istället. Ja, det är trafikskolan. Så...